nästa programpunkt här ska vi ta oss an en stor utmaning, en stor hälsoutmaning. Nämligen frågan om hur vi ska få alla att röra på sig. Jag tror undertiteln var minst en timme om dagen. Och för att leda det samtalet och den diskussionen så har vi Marie Söderqvist som ansvarar för folkhälsofrågor här på Epi. Så Marie, take it away. Tack så mycket Kristoffer. Vad roligt att se så många här. Och jag tänker, vi har mycket konkurrens med saker som händer här utanför och vi har ungefär 40 minuter på oss. Och vi har en jättespännande panel. Det är ju en svensk klassiker som kommer att komma upp här på scenen alldeles strax. Styrelseordförande för en svensk klassiker. Jag gissar att de flesta vet vad en svensk klassiker är, men det är ju dels de här loppen som man kan göra året om. För den som känner för det kan man faktiskt åka upp till Dalarna på lördag och slänga sig i en älv och simma 3 kilometer. Vansbrosimmet som ingår i en svensk klassiker. Man kan åka Vasaloppet, Lidingöloppet som man springer. Och man kan cykla Vättern runt. Det är väl det de flesta känner till. Men en svensk klassiker jobbar också väldigt mycket med vardagsmotion och försöker få människor att röra på sig. Och det tänker jag egentligen, innan vi får upp resten av panelen, att du, Staffan, ska börja med att berätta om. Tack Marie. Och välkomna hit också. Vi har ju en svensk klassiker har ju varit här ett antal gånger just för att faktiskt plocka fram ett antal frågor som vi tycker är väsentligt just för att hur får vi folk att röra på sig. Och om vi tar nästa bild så det som vi fattade beslut om i en svensk klassiker för mer än 10 år sedan, det var egentligen varför finns vi till? För man kan ju se att de här stora långa loppen är ju intressanta, men det är ju faktiskt en väldigt stor utmaning att ta sig an. Så vi satte faktiskt vår mission, det är att göra Sverige och svenskarna friskare. Och det gör man inte bara genom att göra de här långa loppen, för att de flesta har faktiskt inte tillgänglighet, orkar inte med, klarar inte av att ta sig an de här stora loppen, så vi naturligtvis vill att man ska göra. Men det gäller att kunna se till så att man gör saker och ting enklare, att man kommer igång, att vi får folk i rörelse på ett helt annat sätt. Och då börjar vi tänka efter inom en svensk klassiker, vad kan vi göra? Hur kan vi göra så att det blir lätt att röra sig? Hur kan vi skapa förutsättningar för att folk kan komma in och börja ta de första stegen för att komma igång i rörelsen? Och en del var ju att vi faktiskt tänkte efter, okej, men om det är som så att man inte behöver göra Vasaloppets 9 mil i ett sjok, utan man kan dela upp det på 6 veckor, då kommer man in i vardagsmotionen, då kommer man igång med det här att göra saker ett steg i taget. Och då började vi dela upp de andra distanserna på samma sätt och tillät folk i ICA-klassiken, arbetsklassiken, att kunna göra sträckorna och de klassiska loppen på hemmaplan på ett helt annat sätt, mycket lättare. Och det gjorde att vi fick en väldigt bra uppskattning. Det blev väldigt bra resultat till de företagen som gjorde arbetsplatsklassiken. Men sen såg vi en annan grupp också som jag kommer komma tillbaka till lite mer. Det är ju skolan. Hur får vi skolbarnen att röra på sig? Och då tänkte vi, ja, men istället för att en person ska ta och springa 3 mil på Lidingö, låt klassen göra det tillsammans som en klassaktivitet. Och så gjorde vi den här digitala plattformen, för de här produkterna är faktiskt digitala. Och så lät vi klassen tillsammans ta sig 3 mil, den klassiska Lidingöloppsdistansen. Och vi såg till så att klassen tillsammans tog de 300-315 kilometerna som Vätternrundan är. Och helt plötsligt blev det en tillgänglighet och någonting som var lustfyllt för klasserna. Och genom att då göra det här som en gemensam klassaktivitet så skapar det också en rörelse och en vilja att faktiskt för samverka och göra det. Och så byggde vi in det här med hjälp av sponsorer in i en klass, eller så att vi tog in det in i läroplanen så att det är läroplansanpassat, så att det blir lätt för lärarna att faktiskt ta sig an det här och ändå göra det som man behöver göra. Och då när man då tog vidare
det här så märker vi att ja, men det här blev en väldigt bra utveckling. Om vi tar nästa bild också så kan vi se att första året när vi gjorde en test, då gjorde vi här på de olika klassikerkommunernas ställe. Då hade vi 500 elever. Och sen har det vuxit på, så nu senaste året så hade vi 30 000 elever. Vi har den här skolklassiken finns och görs i 229 av 290 kommuner. Och totalt sett så har då 163 000 elever faktiskt varit med och gjort i den här skolklassiken. Och det här har gjorts då utifrån att lärarna tycker att det här är en väsentlig del. Det kommer in naturligt i, vi har en väldigt bra återköpsfrekvens eller att lärarna gör det. Och det här, då ställer man sig också frågan, okej, men varför sponsrar de här företagen? Nej, det är ju inte som så att de kan få exponering mot eleverna. Men däremot kan de klara av att berätta det på egen hemmaplan. Vilken betydelse de här företagen som sponsrar, som ICA, Crescent, Vasa, Genpeppe också med. Faktiskt vad de gör för att faktiskt mobilisera den här rörelsen i skolan. Vi kan också titta på nästa slide. Så är det egentligen, vi gjorde nu en undersökning och vad tycker lärarna då är bra med att göra skolklassiken på hemmaplan? Jo, det som var rätt intressant om vi går vidare redan nu, så det var att vi ställde frågorna, och det här stöds ju de här findings som vi har fått i våran undersökning. Det kan ju säga från början, undersökningen är gjord bland lärare som har valt att göra skolklassiken. Så det finns ju naturligtvis en viss bias i de som är engagerade. Men då ser då hela 69% ser att klassens studieresultat har förbättrats med hjälp av att de gör skolklassiken. De bygger in rörelse i dagsschemat. Hela 84% tycker att klassens sammanhållning har faktiskt blivit bättre. Och 96% ser att klassens studiero har förbättrats. Det här är motsvarande siffror som finns i andra när man ser att man lägger till idrott på schemat på olika sätt. Så det här är ju då rätt intressant. Om vi tar nästa del så är det då frågan, tycker lärarna att skolan ska ta den här rollen? Och här finns det ju en fråga som inte är helt självklar. För det som är en utmaning, det är att skolans lärare har ju väldigt mycket på sin agenda. Men det finns ett intresse, och framförallt då tycker 78% att skolan borde på något sätt se till så att 40 minuter minst per dag ska barnen vara i rörelse. Så det finns ett intresse, och då kan man säga att det här är de engagerade lärarna också på ett annat sätt. Men däremot så ser de ju också att det här är inte någonting som man klarar av själv. Utan man ser att vi vill ha hjälp. Vi vill också titta på hur gör vi det här med hjälp av andra externa samarbeten. Det kan vara idrottsrörelsen, det kan vara ICA-klassiken eller skolklassiken eller någonting annat. Och då vill hela 93% tycker att det är positivt att inte behöva, eller att ha externa samarbeten på det här sättet också. Om vi tittar på nästa del så tycker jag är en rätt intressant del. För det som vi har gjort med skolklassiken, det är ju att vi gör den här plattformen, distribuerar den på ett enkelt sätt till lärarna. Och då, om vi tar nästa bild, så ser vi att den som har tagit initiativet till det här är lärarna. Så det här är ingenting som kommer ovanifrån, några direktiv som faktiskt läggs på oss från rektor eller från kommunen att nu ska ni röra på. Utan det är lärarnas eget engagemang och vilja. Och då kommer man tillbaka till det här, om vi nu ska ta hand om folkhälsan som är egentligen temat på den här dagen. Varifrån får vi entreprenörskap? Varifrån får vi kraften till att kunna stödja de som vill ha initiativ att kunna agera? För väldigt snabbt är det så att vi kommer in på en direktiv och att vi ska göra det. Men hur stimulerar vi faktiskt att vi får en vilja underifrån och stödjer de krafterna som finns? För idag är det alldeles för få och svaga krafter som hjälper till att bygga den här, får folk att hjälpa till att ta det här initiativet som många vill göra. Där tänkte jag faktiskt sluta som en övergång till nästa talare också. Ja, tack så mycket Staffan. Då tänker jag att resten av vår panel kommer upp här, och då kan vi ju direkt bolla över. Per Nilsson, vill du komma upp och stå här bredvid Staffan, som ju till vardags är rektor för GEO
gymnastik- och idrottshögskolan i Stockholm. Och dessutom leder den utredning som ska titta på precis det som Staffan pratade om. Hur ska man få ihop ideella krafter? Hur ska man få människor i rörelse på olika sätt? Jag tänkte också bara få att vi tar upp PM Nilsson. Per Nilsson och PM Nilsson. Och då får du låna, tror jag, en mikrofon. Och du har skrivit den här åt oss. En essä som heter Motionsplikt. Du påpekade sist när vi presenterade den att det här en essä är just ett tankeutkast. Det, och det är ju väldigt roligt, för det här är ju ganska hårdfört egentligen, kan man väl säga. Du tycker att vi borde kanske införa någon sorts motionsplikt. Och du nämner dessutom Per Nilsson här som har det i uppdrag att göra. Så jag tänker, ska vi börja i ordningen att du, PM, bara kort säger något, vad är huvudpoängen där? Och så får du, Per, beskriva vi, hur du tänker. Dialog här. Essä är då ett franskt ord för försök, tror jag. Så att det är ett försök att tänka. Så att jag tyckte att du lyckades tänka också. Men i alla fall, tesen i den här, det är att alla de här vällovliga försöken som kommer, som handlar om att få oftast barn att röra sig, men även allmänheten, utgår ifrån lusten att röra sig. Det är den gemensamma nämnaren. Att man vädrar till en föreställning om att det är lustfyllt att röra sig. Och det funkar på en del. För den stora delen av allmänheten så verkar det funka ganska dåligt. Därför att för många så är det inte särskilt lustfyllt att röra sig. Särskilt om man aldrig har rört sig tidigare. Eller om man har slutat. Så upplever många särskilt pulshöjande aktiviteter som en livshotande aktivitet. Så det finns en risk att vädja till lusten att röra sig. Eller att det är roligt att ut och springa. Eller att det är roligt att styrketräna. För väldigt många människor så är det inte särskilt roligt. Och om man ser på hur staten beter sig vad gäller andra folkhälsoproblem som man nog måste säga att Sverige har rätt ut. Särskilt under det seklet som har gått. Så på vissa områden så är staten mycket, mycket tydlig om hur man vill ha det. Ett sådant område är tandhälsan. Det finns ingen tveksamhet vad staten tycker om allmänhetens ansvar för sin egen tandhälsa. Man ägnar ju åratal i skolan åt att banka in i barnen att man ska ägna bortåt, vad är det, 10 minuter per dag kanske, åt att sköta sina tänder. Och man är mycket, mycket tydlig att du som individ har ansvar för detta. Och så skickar man på alla unga på kontroll en gång om året fram till 20-årsåldern. Och så fortsätter många med den här vanan. Tandhälsan var ju ett distinkt folkhälsoproblem. Men man tog tag i detta. Och nu är ju, finns fortfarande problem, men det är mycket, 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 mycket bättre. De flesta tror jag uppfattar det egna ansvaret för tandhälsan som en plikt att göra det. Det finns de som tycker att det är lustfyllt att borsta tänderna. Men de flesta tycker att det är någonting man ska göra. Det är min plikt att sköta detta. Arbetet med den reproduktiva hälsan är lite likt. Där är staten också väldigt tydlig. Och där går man in på ett för många känsligt område. Som har med sexualitet, sexualmoral, familjebildning att göra. Men under visst politiskt motstånd så gick ju den svenska socialstaten långt fram mot individen och sa så här vill vi att vi ska ha det. Och det är du som har ansvar. Du ska skydda dig, du ska planera, du ska ta ansvar och sådär. Och så hjälper man till med olika stödmyndigheter som skolhälsovård och mödrahälsovård och sådär. Men när det kommer till motion och styrketräning och sådär, så är det någonting som gör att staten hejdar sig och inte tar det där steget. Det är politiskt känsligt att göra det. Man tycker att det är skuldbeläggande att göra det. Och istället tar man den här smitvägen och vädjar till lusten. Och det tror jag är orsaken till att just detta folkhälsoproblemet har misslyckats. Svenskarna rör sig ju inte. Nej, och mindre och mindre. Statistiken är fullständigt katastrofal faktiskt.
Barn nu för tiden, det är någon procent som uppnår till WHOs rekommendation om 60 minuter per dag. Jag är född 68 och var barn på 70-talet och jag skulle nog vilja säga att barn i allmänhet rörde sig minst en timme om dagen. Alla gjorde det på olika sätt, men idag händer ju inte det. Och det finns massa följdsjukdomar med detta, inte minst psykiska. Så det är någonting häpnadsväckande med att staten är så tveksam och tvehågsen och rädd för att ta ett steg framåt mot individen och säga att det är du som ansvarar för detta och det är din plikt att och du ska och så. Jag tror inte man ska ha någon liksom lagstiftning som säger att man ska motionera 60 minuter per dag, men man ska ha ett annat förhållande till det och mer tal. Det ska mer likna arbetet med tandhälsan. Det är tesen. Och den är ju väldigt spännande och väldigt, så jag rekommenderar er som inte har läst den att ta med er den härifrån. Då tänker jag, du har ju då det angenämma uppdraget Per att försöka få ihop det här. Ja, hur, ja. Ni kan kliva fram lite, jag tänker att ja. Ni, så att ni syns där. Hur tänker du både när du hör Staffan och PM här, hur ska vi få svenskar att röra mer på sig? Och ja. Är det statens ansvar? Ja. Nej, jag har ju den tacksamma uppgiften att stå emellan PM och Staffan och det tror jag också är viktigt. Jag tycker det som ni båda har sagt faktiskt är viktigt. För att om man pratar fysisk aktivitet som en del av en folkhälsa, då är det viktigt att vara klar över att kroppen gör ingen skillnad på den fysiska aktiviteten. Kroppen gör fysisk aktivitet är lika nyttigt oavsett om man tycker om det eller inte tycker om det. Så därför så finns det en vikt att som PM pratar om att tala, om inte nödvändigtvis i plikttermer att du ska, så måste man lägga in ett ansvar som staten tar. Till exempel att barnen har fysisk aktivitet varje dag i skolan. Att det finns en myndighet som har ett ansvar för det. Att vi har nationella mål. Och så. Det? Myndighet ja, det har vi redan ansvar... gjort i en delrapport. Mm. Att skolgårdar har utrymme och så. Och det går på det spåret som PM tar upp. Men samtidigt så är jag en stor vän av Hans Rosling som alltid sa att kunskap och inspiration förändrar världen och oss människor. För vi kan alla minnas ögonblick när vi har fått perspektiv på någonting annat. Och jaha, och det är den känslan som ju du pratar väldigt mycket om, Staffan. Och båda de här behövs. Och vi behöver de här goda exemplen på hur man kan göra som ditt exempel. Det finns flera exempel, till exempel Skidförbundet jobbar med Alla på snö och sådana här saker. Men båda dessa ting, de utgår från som Lena pratade om på ett tidigare seminarium. Det utgår från individen. Därför att vi har vår hälsa och vårt förhållningssätt till livsstilsfaktorer. Det grundas egentligen i två saker om man undantar att vi lever i ett välfärdsland och samhällets grund. Det utgår från två saker. Det liv vi har levt och det liv vi lever idag. Och därför måste man alltid utgå från individen. Och ha respekt för att individen både tycker olika, gillar olika, har olika målsättningar vad man vill göra med sitt liv och sin kropp. Men det är vi på en nationell folkhälsonivå behöver göra det att tillsammans jobba med normförskjutningar om vad vi uppfattar vara normalt i de sammanhang vi rör oss om. Alltså om det är som du tog exempel i din essä från bibältesdiskussionen. När åtminstone jag var små liten, då kröp jag omkring i baksätet. Det skulle man aldrig göra idag. När jag började åka slalom, då hade man en sån där vacker stenmarksluva på. Så om man skulle uppträda så i backen idag skulle man betraktas som en idiot. I alla fall inte någon som kan åka skidor. Utan då är hjälm naturligt och så vidare. Och det är den typen av aktiviteter som vi tillsammans måste jobba med. Och därför gillar jag när PA skrev att lite varningstecken här. Det här kan vara för svenskt och det kan vara för konsensusinriktat. Och då tänker
tänker jag att det är precis det du måste vara. Det är precis det det måste vara. Men man skulle ju, jättespännande, om man som invändning då, staten kan ju ibland välja att gå in väldigt kraftfullt även med normförskjutningar. Om vi nu tar vaccinfrågan här. På ett halvår fick man det att vara extremt onormalt och apart att inte ha vaccinerat sig flera gånger. Ett vaccin som många då var väldigt skeptiska mot. Så staten väljer ju hur hårt man går in eller inte för att styra. Och där har ju PM i sin essä en stor poäng. Staten har verkligen backat bak. Även skolan har man ju backat bak. Barn har ju mindre rörelse idag i skolan än vad de hade tidigare. Idrott och gymnastik har blivit mer teori och mindre fysisk aktivitet. För att bara förklara det här med trafiksäkerheten. För det kanske kan uppfattas som ett apart exempel. Men det var ju ett väldigt stort folkhälsoproblem. Det smällde 3000 pers om året när det var som värst på 70-talet. Och det var väldigt många barn som kröp omkring i baksätet som dog. Det var många tragedier i Sverige. Och till slut så tog man tag i detta. Under hårt motstånd, osannolikt nog, så lobbade bilindustrin mot varenda säkerhetsåtgärd som fanns. Och när Claes Tingvall, hette han var på Trafikverket, lanserade sin nollvision, så var det fräckt hos liberaler att vara emot den. Så man mobbade honom på liberala ledarsidor. För att man tyckte i någon mening att trafikdöden hör till ett modernt industrisamhälle. Det är någonting man får ta. Och nu så ligger vi på strax över 100 eller strax under 100 döda per år i trafiken. Så det är en otrolig succé. Och där har ju staten varit väldigt tydlig. Med lagstiftning och byggt om infrastrukturen för bilar och sådär. Absolut. Staffan, du ville... Jag tycker det är intressant när vi diskuterar normförskjutningar. Jag roade mig dels att vara inne på Folkhälsomyndigheten eller titta på... För 10 år sedan så pratade man om rörelse. Nu pratar man mer om vård när man pratar om jämlik hälsa. Vilket är en normförskjutning som har gått åt fel håll som vi är på väg att behöver vrida tillbaka. Men den stora utmaningen här är ju egentligen att har vi ett individuellt behov så är det frågan om vem ska hjälpa till att faktiskt se till så att vi mättar de individuella behoven. Hur får vi igång aktörer som tar ansvaret på en bredare nivå? Vi försöker göra vår del från en svensk klassiker med våra initiativ, men det räcker ju inte, utan vi måste ha flera aktörer som faktiskt kan hjälpa till att ta motionen, ta det. Och det, jag tror inte det att det är en sak att man kan skapa normerna tydligare, men vi måste framförallt skapa förutsättningarna för aktörer att agera så att individuella behov tillfredsställs. Och den dynamiken finns ju inte i dagens motionssamhälle. Idrottsrörelsen klarar har svårt att mäkta med. Vi andra aktörer på det sättet ganska små. Du pratar om många individuella, sporadiska initiativ. Men hur får vi kraften i de här initiativen? Det är ju det handlar om. Hur får vi en motivation eller en motion som rörelsevåg igen som kommer underifrån? För det är då vi kan göra, och då normförskjutningen är viktig, kan vi prata och vara ännu tydligare, men då måste vi på något sätt också få en kraft underifrån, och där ser inte jag några tecken då. Det är väl en fråga direkt till dig, Per, också. Nej, alltså vi behöver oavsett om man tycker om det, det som jag tror är en poäng som både PM och jag vill göra, att oavsett om man tycker om det eller inte Så behöver man göra det. Och det, då kan skolan till exempel vara en bra sån värld. Det kan vara, man kan lägga in det i föräldrautbildningar och så vidare och så vidare. Det finns en rad sådana saker man kan göra. Men sen behöver ju det kompletteras med det här också. Alltså att för det är ju de initiativen som får en att känna att, ja men för att om man utgår från att vi faktiskt har levt olika liv och lärt oss att också tycka om de liv vi lever som innehåller olika saker, då blir det, precis som PM sa, då blir det motstånd mot vissa saker. Vi ska inte tro att en person som inte gillar att röra på sig helt plötsligt vaknar en dag och säger det här är toppen.
det kommer att möta ett motstånd, men det motståndet kan möjligen övervinnas, lockas över. Och där måste man utgå från vad individen själv är intresserad av. Och då är ju den här typen av incitament bra för att efterforska vad tycker människor är roligt att göra. Och då är vi sociala varelser, så det som andra tycker är roligt att göra, det vill vi nog gärna också prova. Om ni slår upp en dagstidning, om ni läser dagstidningar fortfarande, och tittar på annonser, så kan vi se annonser av cyklar, vi kan se annonser på långfärdsskridskor och längdskidor. Och det här är ju gamla traditionella, och jag ska väl också säga cykel då, eftersom så, det här är ju gamla traditionella sysselsättningar som helt plötsligt har fötts nytt liv med nya utrustningar och så vidare. Så att det går att göra väldigt mycket på den här normsidan. Olika skidhjälmar, olika cykelhjälmar. Cykelhjälmar var det ingen som hade förut. Men helt plötsligt nu så har man det. Mm. Och betraktas lite apart om man inte har det. Jag tror att det finns en lag. Till och med så, ja, inte för vuxna men för barn. Alltså för barn finns det. Ja, så att det där är det ju, alltså kunskap vid sidan av lust, så tror jag också att det finns en risk i att lita för mycket till kunskap. Det finns en bedövande kunskapsansamling om vikten av att röra på sig, men allmänheten i Sverige reagerar ju precis tvärtom. Och en normal gympalektion idag handlar ju till stor del om, tyvärr, om kunskap, till följd om att det är ett rent skämt. Det är så att 10% av tiden går åt till styrketräning och motion. Det borde vara precis tvärtom. Mm. De har prov så att, om så är, hur viktigt det är att röra på sig. Ja, alla vet att det är, ja, visst, eller alla vet att det är olämpligt att dricka alkohol och snusa och knarka och sådär. Men ändå gör folk det. Så att det behövs en annan typ av attityd. Och då tror jag den här tandhälsoattityden, trafiksäkerhetsattityden är mycket mer effektivt. Ja, vad tänker du om den, Per? För jag tycker det här med att borsta tänderna, jag tycker det är jättetråkigt. Jag hittar alltid på skäl att hoppa över det egentligen. Mm. Men jag gör det. Mm. För jag har också gått i den här skolan där man tvingades ta fluor och där man skickades till tandläkaren varje år. Mm. Kan man skapa det? Kan man få samma nästan tvångsmässiga förhållningssätt till att träna som man har till tandborstning? Fast man tycker det är det tråkigaste som finns. Ja, jag tror faktiskt att man kan göra det. Hur då? På det viset som jag tycker tandborstning är ett bra exempel på. Någonstans så väldigt god grund av att det här är nyttigt för kroppen. Och om det kan understödjas av krafter som visar att många gör det här också, man möter i sin bekantskapskrets många som gör det, då tror jag man kan skapa ett sånt beteende även om man inte tycker så mycket om det. Och det visar ju de exempel vi har pratat om att detta är fullt möjligt. Men jag tror också att det är viktigt att man... Det är mamma som ringer. Jag tror också att det faktiskt är viktigt att det här sker inom med en viss möjlighet för till exempel skolor att arrangera det på lite olika sätt. Men jag tror att man ska vara så tuff, och vi har ju gjort det i delrapporten och sagt att det är rimligt att rektor för en skola får ett uppdrag att faktiskt se till att barnen får rörelse i någon form under en skoldagen. Det är rimligt att skolgårdar inte bara finns i centralt, till exempel i Stockholm eller på någon annan ställe, där man inte finns någon plats att röra sig. Det finns... Så att jag tänker att man behöver göra en hel del sådana förslag också. Tillsammans med att man försöker visa på vad fysisk aktivitet kan vara. Och skapa ett gillande för det. Men man ska inte utgå från det.
Det är lätt för oss, för som många är intresserade av fysisk aktivitet, att tänka att ja, men alla är väl som vi. Nej, vi har lärt oss att leva olika liv och det måste man ha respekt för. Om man ska ta tandborstparallellen så har det ju aldrig på något sätt legat i att man ska börja gilla att borsta tänderna. Det är ju ingen som frågar det. Eller man frågar inte ens sina kompisar. Eller man borstar inte tänderna i grupp. Man bara gör det. Mm. Ja, och man kan ge barn order om att borsta tänderna. Ja, eller exakt. Till och med sen nästa, ja. Gör, när de är små gör man det själv på. Men sen så kan man säga att du ska borsta tänderna. Men man kan ju inte säga åt barn ut och springa en halv mil. Det gör man ju inte. Man kan säga åt folk att gå ut med hunden. Eller hur? Mm. Om du har ungar hemma kan du säga så gör det nu bara. Det finns dessutom en lag, bizarrt nog, på att man ska gå ut med hunden var sjätte timme. Som jag stötte på när jag skrev den här. Men det finns ju inte alls samma attityd till ungdomar i hushållet. Man kan ju inte ge dem order att gå ut och springa. Man gör inte bara det. Är det någon som känner att de vill ha en fråga? Som Kristoffer kommer att fråga här lite om politiska implikationer också. Nej. Ja, men då tycker jag du får börja med att ställa en fråga, Kristoffer. Funkar den? Men då tar jag nog faktiskt precis, då gör jag så. Då tar jag den precis samma. Ni har ju rört det lite grann i det häradet. Men kanske precis samma fråga som jag ställde till Lena Andersson i föregående seminarium. Och då kan jag ställa den frågan till PM. Eftersom du har ju presenterat mycket av dina tankar, dels här på scen nu, men också i den essä som finns för intresserade här att ta del av, kring hur vi ska se på folkhälsoutmaningen att vi är allt mer stillasittande. Och då ställde jag förra seminariet, så ställde jag frågan till Lena Andersson. Vad utifrån dina tankar, vad skulle du säga kan vara slutsatser som politiken borde dra av detta? Finns det någon reform eller någonting som politiken borde plocka upp och kan göra just rimligtvis lagstifta eller reglera om? Ja, det finns en hyggligt enkel sak. Om man tittar på hur svensk skola funkar och läser grunddokumenten, skollag och läroplan, så är den svenska skolan väldigt lättstyrd. Den levererar på punkt efter punkt, skulle jag säga. Så att lärarkollegorna läser vad som står där och så har man skolkonferenser om detta och så genomför man det. Om man skulle säga att säg 80% av en det heter idrott och hälsa, det ska ju inte heta det, av en gymnastiklektion ska vara pulshöjande, då kommer det hända. Men man kan inte ha det som det är nu, att man ska undervisa om olika idrotter och så sitter barnen stilla och så har de ordningsproblem och så går tiden och sen så har man knappt rör på sig. Utan det ska, inte bör, ska vara pulshöjande. Det skulle skapa en revolution för hälsoläget hos barn och unga, till exempel. Jag tänkte bara, kommer det bli så? Har ni föreslagit det så radikalt? I skolan skall pulsen höjas? Det är verkligen, alltså perceptionen av en gymnastiklektion är ju inte särskilt radikalt att påstå att det bör vara puls, eller hur? Alltså jag tror att allmänheten uppfattar tror det så. Så att det skulle vara världens lättaste lag att få igenom. Men det är ju inte så. Förlåt. Ja. Nej, men alltså, när det gäller idrottslektionerna så har ju de flera syften och så. Så då, det kan man fundera på om man ska ha in en sån. Men den formuleringen, nära nog exakt så som du sa, det var ju vårt förslag i delrapporten att det ska ske under skoldagen. Mm. Det behöver inte vara på idrottslektioner. Men det ska och det här var inget unikt som vi kom på så här, utan det var faktiskt så att regeringen har givit Skolverket ett uppdrag och Skolverket har lämnat en rapport till regeringen, så det ligger. Och det var det förslaget som vi återupptog, och det innehöll två delar. Dels det du nämnde, att detta ska ske under skoldagen, och den andra, kanske lite viktigare aspekten, det är att det är rektor som har ansvar för att se till att det går till. Och det är ganska små förändringar som skulle ha jättestor betydelse. Det har vi lagt och det kommer vi att upprepa. Mm. Staffan? Jag tycker att man faktiskt kan börja titta på effektutmaningarna. För det, om vi tar det som är rätt intressant, det finns ju det här projektet, Bunkerflodprojektet nere i Malmö, där vi såg att genom att man hade motion under skoltid så ökade intagningen till gymnasieskolan. Och om man kan periodisera
utbetalningarna till skolan på ett annat sätt så att man faktiskt får betalt för att komma in på gymnasiet, kan du helt plötsligt skapa en struktur där du får fram det ekonomiska värdet att införa motioner eller rörelse i skolan. Mycket av det här är ett budgetproblem. Det är inte ett rörelseproblem. Kan vi förflytta pengar i budgeten över tid till en tidigare period, då kan vi helt plötsligt skapa förutsättningar för rörelse i skolan som är samhällsekonomiskt lönsamt. Men det lades ju ner det här projektet och det är få skolor som har upprepat det. Så det här med goda exempel verkar inte heller funka. Nej. Därför att motståndet att röra på sig är så stort. Man måste använda andra ord. Ja, men då får du ekonomiska grundstrukturen för att kunna göra det i skolan. För det problemet här är ju att när du tittar sen på budgeten och ska skära årets budget, då förändrar det. Jag tror att här handlar det om att se hur bygger du in de andra typer av ekonomiska strukturer. Det finns ju förutsättningar för det. Det har gjorts på diabeteshållet där man då har folkhälsoobligationer. Där man skulle kunna titta på en annan sak. Och då börjar vi titta på vad det är för någonting i strukturen som hindrar det här. Ekonomin har varit, när vi hade ett seminarium här för 5-6 år sedan, då alla var överens om det här och det har ju precis, utfallen är perfekta, men ända till vi fick in en kille från Finansdepartementet, så han bara räknade på det och sa nej, det funkar inte. Men titta då på hur man löser upp den finansiella knuten. Förutsättningarna finns. Vi har en publikfråga. Ja. Hej, Jesper heter jag. Jag har jobbat som idrottslärare här på särskolan. Och jag vill bara säga att det är fantastiskt det ni säger om samverkan med klassiken, för jag själv gillar sånt där, det är ju så. Men det jag ska säga är att det ligger så mycket på föräldrarna. För all föreningssamverkan som man har, det kan vara, vi har startat skidskytte och barnen tycker det är fantastiskt kul. Men när man kommer och haft samverkan så ligger det på att föräldrarna ska ta barnen till aktiviteten på kvällstid. Det är där det faller. Så att oavsett hur mycket pengar man skjuter till i skolan och samverkan så ligger det på föräldrarna. Tänker jag. Det är där det faller och det är föräldrarnas perspektiv vi måste jobba med mer. Men det är väl därför som det ska ske i skoldagen, under skoldagen, där det inte då blir föräldraransvar utan det är ett skolansvar. Ja, absolut. Det är därför som det är viktigt att komma åt aktiviteter som har långsiktig effekt och som når alla. Men jag tänkte på det här Bunkeflo, för att ni har ju rätt bägge två. Bunkeflo var väldigt och är delvis, delar av det fortsätter ju framgångsrikt, men det har en slags generalitetsproblematik, för det är ju så att inte ens i Malmö så har man ju tagit det som koncept för alla skolor. Och det finns andra sätt som man har jobbat på framgångsrika sätt. Och Gisela som sitter här och är en av medarbetarna här på GIH och ansvarig för ett stort projekt som bland annat handlar om fysisk aktivitet i skolan, undersöker just detta. Hur gör olika skolor och vilken effekt får det på en rad olika aspekter, både för fysisk aktivitet men också ur pedagogiska hänsyn, för att man kan våga ta ett åtminstone lätt verkande gift på att det behövs olika recept, men det behövs också någon slags ram att detta måste ske. Här är det inget obligatorium, utan detta måste ske inom skoldagen. För annars blir det de sålda själarnas bekännelse över det. Nu har vi fanns det fler frågor i publiken? Ville du... Får jag, det är återigen så pinsamt när man själv vill ställa frågor trots att man är. Men ni är så förbaskat intressanta. Vi på Epi tar oss an flera olika folkhälsoutmaningar. Och jag tycker det intressantast med PM:s essä är att hur du beskriver att det här är en av de folkhälsoutmaningar där politiken tar steg tillbaka snarare än fram. Jag funderar lite filosofiskt på vad det kan bero på och skulle vilja testa bara en väldigt kort idé på er. Nästan alla andra folkhälsoutmaningar handlar om någonting som vi inte ska göra. Vi ska inte, politiken lägger enormt mycket engagemang på att en 17-åring inte dricker en öl, men de är väldigt ointresserade vidare en 17-åring sitter stilla hela livet. Och vi ska inte ta droger, vi ska inte äta onyttigt och så vidare. Men det här är den enda folkhälsoutmaningen där politiken i sådana fall säger att ni ska, ni bör, ni måste. Uppfattas det vara mer kontroversiellt att tvinga människor än att förhindra människor, så att säga? Är det en utav frågans natur eller på ett mer filosofiskt plan? Tandborstningen är det ju så. Ni ska.
Säg att man skulle ägna 10 minuter, det är väl ungefär 10 minuter, eller hur? Totalt. Ta på tandkrämen, skölja munnen och allting. Det tar typ 5 minuter. Så säg 10 minuter. Säg att man skulle ägna 10 minuter åt armhävningar varje dag. I hela befolkningen. Så skulle du ha, ja, det skulle vara underverk. För rygghälsa och benstyrka och alltihopa. Kommer ni föreslå det, Per? Så att jag tror inte att det ligger där. Jag tror att det handlar om att det här området präglas av den svenska livsstilsliberalismen. Den är ingen bra utgångspunkt i det här fallet. Man måste betrakta det som någonting som har med grundläggande folkhälsoarbete att göra. Man måste flytta in det i ett annat fack. Jag tror att en av problematikerna till att man möter de här motstånden, det har att göra med det som vi har varit inne på, att man har lärt sig att leva och man har lärt sig att gilla de liv man lever, och då att göra intrång på det kommer att möta motstånd. Så det är en del av problematiken. Men sen när det gäller de här livsstilsfrågorna och levnadsvanefrågorna, som ju är en effekt av både de liv vi lever och de liv vi har levt, och som seminariet här tidigare med Lena och som då handlade om kost illustrerar väldigt väl, det är ju att det ofta blir en röra med vad frågan egentligen gäller. Alltså om man ser fysisk aktivitet som ett intresse som jag kan ha, som du kanske inte har eller som du har, och du och jag har det på olika sätt. Ja, men då kan det bli känsligt, alltså vad ska gälla. Men om man analyserar den som en folkhälsofråga, ungefär så som Tegnell stod dag ut och dag in och sa, ur ett folkhälsoperspektiv så är det detta som måste göras och inte det. Och då hjälper inte det och då hjälper inte det. Och det tror jag är viktigt att reda ut. För på kosten så blir det ofta är det vikt man pratar om eller är det hälsa man pratar om? Och nu, det uppdrag vi har, det handlar om folkhälsa. Och då måste vi analysera frågorna utifrån vad bör göras utifrån att alla ska få möjlighet att röra på sig, därför att det är nyttigt. Ja, det är nästan slutord här. Ja, men då tar jag två. Det är faktiskt, jag håller med, för att det som är en utmaning nu, det är faktiskt att en del av strukturen som vi faktiskt vill ha saknas. Skolan är bland de få som kan leverera det här, för att mycket av den folkhälsan brister är ju i områden där svensk idrottsrörelse inte är lika stark som den har varit förut. Och det gör ju också att hur bygger vi upp resiliensen, hur ser vi till så att vi skapar den här typen av folkhälsonormer som vi tre här, fyra, är uppvuxna med på ett helt annat sätt. Och där behöver vi också se, och då är ju faktiskt skolan bland de få strukturer som vi har som vi faktiskt kan förlita oss på. Och tack för att ni kom hit och lyssnade.